jag har aldrig slutat tro att efter allt vårt slit väntar fötterna. Fast jag inget kan förstå, så finns det tid för skratt när vi åker dit igen. Känner pulsen slå när jag ser blåljusen. Då står jag där med en böteslapp igen. Jag är fångad av en snutfan, helvete. Det ger mig skött med lasen. Och det var en riktigt arg en. Fångad av en snutfan, helvete. Det ger mig skött med lasen. Och det gick i 175. När jag sedan tänkte fly, så fanns det ingen chans att komma undan. Men jag testade ändå, drog upp på bakan och de blev allt för snopna då. Känner adrenalinet pumpa runt i mig, och jag hinner även vinka till en tjej. Jag har dragit från en snutfan, han var bra. Moppen kunde hjälpa mig när jag drog ifrån den jäveln. Dragit från en snutfan, yes vad bra. Nu är jag på gång igen och fortsätta med trimning igen.